Det jag ska få uppleva i dagens avsnitt kan inte köpas för pengar, oavsett hur rik du är. Tänk er att få åka originalbilen på originalsträckan med originalföraren, legenden Stig Blomqvist. Dagens avsnitt kommer att handla om upplevelsen kring det här och hur det kändes. Då mina vänner, det här är lite historiskt. Vi ska åka med Stig Blomqvist på den rallysträcka som han en gång tävlade i här i Italien. Med en bil han tävlade med. Specifikt den här bilen är Walter Röhrs bil, men det är originalbilen. Så det är ingen ombyggd bil eller någon kopia, utan det är en äkta Audi S1 Evo 1. Eller om den hette Audi Evo 1 bara, jag vet inte. Jag är nervös, mitt hjärta slår i 120, jag ska vara helt ärlig om. Jag ska köra och åka exakt samma rallysträcka ihop med Stig. Och han har kört den här sträckan hela dagen idag. Och när han kom tillbaka så sa han, börja sätta sig igen. Börja hitta tillbaka de här spårvalen. Och jag är så nervös och det är sjukt åt det. Mitt hjärta slår verkligen snabbt. Så jag är lite nervös jag faktiskt. Vi kan faktiskt gå igenom bilen lite grann och titta. Den här dörren väger ingenting. Alltså kolla, den är lätt som, ja, den väger absolut nada. Vi har en bur som går runt, den går även här. Vi har kolfiber, eller dåtidens liksom lätta material om man säger så. Vi har en massa reläer och säkringar och komradion och allt vad det är. Och ju mer jag pratar om det här, ju mer nervös blir jag. Ni kanske inte kan föreställa er vad det jag kommer vara med om här, men det är... Vi snackar om en fullt attackvarv runt den här rallyslingan. Och aldrig har suttit med när man åker så här fort. Det är... Jag är ingen kartläsare heller, så det är inte så att... Jag tror säkert att det här kommer gå jättebra, men ändå är man nervös. Och det här är väl någonting som jag tror att väldigt få människor får vara med om. Den riktiga föraren, den riktiga bilen, den riktiga sträckan. Så att jag känner mig väldigt ärad. Och det känns bra, men det känns nervöst. Vi väntar in Stig nu, han är på en liten kaffepaus, kommer tillbaka och ska vi ut och åka. Stickan, välkommen. Eller det kanske du ska säga välkommen till mig. Välkommen in i din rallyvärld. Ja, okej. Stig är ju också ambassadör för Michelin. Man körde ju med Michelin-däck när man körde rallysträckorna. Ja, hela tiden på det. Ni åkte hela tiden på Michelin, ja. Så att du har bra erfarenhet av de här däcken. Ja, de har vi åkt mycket på. Ja, och du har ju kört här hela dagen idag. Ja, i två veckor till och med. I två veckor till och med. Så du börjar hitta tillbaka till de här... Ja, man hittar nu i alla fall. Man gör det, va? Och 60 mil på den här sträckan som vi ska åka. Alltså. Mm. Får du lite flashbacks när du kör här? Ja, det får man väl lite grann. För det är ju sånt som man... Det är vägen som vi åkte då på 80-talet. Mm. Slutet på den långa sträckan här uppe i San Romano. Mm. Och igår åkte vi på... Vad heter den här sträckan då? Monte Carlo-sträckan? Col di Turini var Col di Turini. Det är också en sån där klassisk. Mm. Men då åkte vi inte med dig, utan då fick vi köra själva. Ja. Men bara att köra på den sträckan var väldigt utmanande. Ja. Som vanlig förare i en TTRS då. Men det här ska bli... Alltså jag är jättenervös, Stig. Ändå har jag åkt med dig förut. Alltså jag skämtar inte. Kolla här. Alltså jag skakar. Jag är så nervös. Så jag vet inte riktigt... Om jag gör så här så betyder det att ta upp piano. Då ökar vi lite. Det gör inte det. Gör inte det. Nej, alltså jag är faktiskt lite nervös igen. Men det kommer säkert gå bra. Det är inga problem så. Men... Vi hoppas. Ja, nu får vi hoppas. Ja, har du någonting att tillägga? Något jag bör känna till innan vi far av? Vi börjar köra då, får vi se. Mm, det gör vi det. We'll be right back.
Gränsuttryck. Ja. Turbotryck. Okej. Ju längre vi väntar, ju mer känns det som fritt fall när den står så här. Och du vet inte när den ska ner. Så det är jättejobbigt att de inte släpper oss. Än. Har du ingen backspegel på dig? Ja. Du har ingen backspegel där ju. Backspegel! Det finns ingen spegel! Ja, den ramlar bort. Jaha. Jag har förberett en ambulans här för oss ifall att det skulle vara någonting. Berätta så här, mina vänner. Så fort han stänger av motorn ska jag sammanfatta vad det är som har hänt. Det är det sjukaste jag gjort. Det här var kul, Stig. Det här var jättekul. Men jag kan föreställa mig någonstans att jag fick inte ens uppleva en bråkdel av hur snabbt ni körde. Det är väl lite svårt att få fram det den här då. Ja, det är klart. Ni har ju, av säkerhetsskäl så kör de ju inte som de brukade köra när de körde full attack.
Det gick fruktansvärt fort. Jag var väldigt rädd vid många tillfällen. Men samtidigt inte rädd för mitt liv, utan mer rädd att jag har inte upplevt sådana hastigheter på så tajta vägar. Men Stig, du framför det här fordonet som en kung. Och jag känner mig otroligt ärad över att få åka med dig i originalbilen med originalföraren på originalsträckan. Ja, det är lite unikt faktiskt. Otroligt unikt, och jag tror jag är nog ensam om att säga att jag har gjort det här, skulle jag säga. Bland de som har fått uppleva det så är det inte många, men ja. Det har varit otroligt kul, Stig. Okay. Tack så mycket för det här. Vad bra. Ja. Okay. På återseende. Jag ska bara sammanfatta hur det kändes i bilen. Det var jättevarmt. Otroligt varmt. Säkerligen över 50 grader. Det är ganska varmt där i luften också. Men luktade bensin. Gjorde det jättemycket. Det hade jag ingenting emot. Men det var som att det var så många faktorer som gjorde att man kände sig nervös och liksom otroligt... Jag behöver varva ner, för jag skämtar inte när jag säger att det var en otrolig känsla. Nervositeten har släppt lite grann så här i efterhand. Men det är så sjukt, man kliver av den här bilen och så har man så asfaltrester på händerna. Jag vet inte vad det här är, men hela den här bilen är... Alltså det är en störd upplevelse. Så har jag ju min gode vän Anders Karlsson som faktiskt bygger de här bilarna. Jag fick åka med honom en gång. Då han inte ens tryckte på, utan vi åkte bara lite casual. Och bara det var en häftig upplevelse. Men sen att få göra det här ute på den här sträckan. Alltså jag är så tacksam till att jag fick uppleva det här. Ni anar inte det, för det känns overkligt. Men jag tycker vi avslutar det här avsnittet här. Ni får ursäkta att det är så splittrad, men man har gråten upp i halsen. Samtidigt som man inte vet vad man precis har upplevt. Man kan inte ta in det. Supertack till Michelin som gör sådana här saker möjliga för oss. Och för att ni finns på vår sida. Puss och kram på er så länge. Ciao. Är du ny för kanalen, tryck på prenumerera-knappen. Och är du inte det, tryck på ringklockan så att inte du missar framtida avsnitt. Och glöm inte att snälla ge oss en like så att vi kan fortsätta skapa sån här content.